Ja, fantastiskt bra. Nu ser det här väldigt lätt ut såklart, men det beror på att en har gjort det här någon gång. Hon kan det här med roll. Vi har bundit fast den med ena benet som vi ser där. Annars är det här, det är en sit-on-top, så man kan ju inte riktigt sitta fast. Ja, självklart! Vi vet inte om det har gjorts någon